själv, vilket avtryck du lämnar! Vilket avtryck du lämnar! Kanske det var det här. Visst risker det var det. Heter det Filens låt det här? Mitt liv, så jävla shit! Jag vaknar av att jag har med en flaska sprit! Jag dricker min ångest i bubbel av! Jag kommer som att jag bryter ett nano. Nej, vi tar. Jag klipper det på datorn. Ja. För det har jag inte! Vi kan kolla ni på en för gång. Det får jag veta öra med. Välj, vi tar och kollar. Du såg din fru och dina kära barn! I din rötta kärl, du har ett obotligt sår! Tack och godnatt, vad var det jag sa? Ja! Du sa din tjur! Din tjur? Ta på kontrollsätta. Här skulle vara att man slår 20 vet du. Tjuven? Riktigt tycker det är korrekt nu vet du. Ja. No. 20 får man slå. Jag går på dig på den sön! Vad fan är det för jävla tjej? Tror du inte jag ska kunna prestera ett jävla samhälle? Ursäkta dig, jag frös! Vittu! Ursäkta dig, jag frös! Ullas frös! Känner lite små lat och dig, vilket vilket som allt är svart! Vad för var? Vad bekom? Vad allt är? Här kommer han, det är mannen i slips! Mannen i slips! Ta mig hem! Ta mig bort! Två sigor i sambo i sag, jag tänkte! I vittu vad jag ska producera sen. Yes. Ja. Vad för fågel med det blå? Vi har något att leverätta. Det är för farens jordvätta. Ja. Krossa mig! Krossa mig! Så bryt mig ner. Bryt mig ner! Krossa mig! Bryt mig ner! Dan! För Dan! Yeah! Tai du försöker måla mig svart. Försöker måla mig svart. Yes. Måla mig svart. Pro, spela. Ja. Och så är det. Försök att måla mig svart. Ja. Yes. Testa en gång till. Försök att måla mig svart! Sadan. Prepela! Verkligheten kallar! Kyllä. Hörni, siellä se on. Et kohon vaan ne!